Hej Micke. Följer du med på Majas fest? Nej, jag måste göra bokföring. Jag är sen med redovisningen. Jag vet du, bokföring är det tråkigaste som finns. Du. Bokföring är fan det coolaste som finns. Okej, nu ska du få lära dig hur det ligger till. Och konteringskungen. Och chorizo Chavez. 1-3. Jag drar in feta cash med min cykelleasing. Balanserar budget med min momsredovisning. Hemmet är kontoret och går rakt på skatten. Monopol i mitt liv, jag är alltid hatten. Ka, ka, ka. Kontera mera. Ka, ka, ka. Kontera mera. Delar ut skulder som FED. Men lika folkkär som TV3. Ka, ka, ka. Kontera mera. Ka, ka, ka. Kontera mera. Inkomst att kontera. Guldtand och plombera. Chavez, take it away! Skriver om resultat, är allas mecenat. Statliga krisen sätter pengar i grisen. Krigsherrar skjuter, plånboken tjuter. Säljer blodiga kulor och fredmäklas duvor. B6, varulager. B7, kungfoding. B9, kassa och bank. B10, eget kapital. Ka, ka, ka. Kontera mera. Ka, ka, ka. Kontera mera, delar ut skulder som FED. Men lika folkkär som TV3. Ka, ka, ka. Kontera mera. Ka, ka, ka. Kontera mera. Magdalena Andersson, jag här för att proklamera. När staten lånar pengar är det jag som attesterar. Tror du är en player, du inte med i spelet. Din huvudbok fallerar, kan inte hitta felet. Inte Stefan Ingves kan rädda din balansrapport. Ej, Skatteverket ringer. Ja, hallå? Ekonomisk abort! Bubblanbröst! Nu får du stå ditt kast! Feltolka data. Nu bor du på gatan. Bubblanbröst! Nu får du stå ditt kast! Från skubbelagt hav till en obemärkt grav. B13, låneskulder. B14, skatteskulder. B15, leveransskulder. B16, övriga skulder. Ka, ka, ka. Kontera mera. Ka, ka, ka. Kontera mera. Konto, saldo, debit och kredit. Jag är min egen chef, fuck it. Nu tar jag ledigt. Så du tar ledigt och hänger med på festen? Nej, jag måste faktiskt bli klar med bokföringen så att... Nu måste ju sortera om alla fakturer också. Men du får ha så trevligt ikväll. Okej. Okay. Lycka till. Tack. Jävla skit. Fan också. Vars var den nu då? Hoppas ni gillar videon. Ni får gärna gilla och prenumerera till Trädfabriken. Trädfabriken? Trädfabriken? Yes. Det är jag som är Stefan Ingves. Reporätan har tydligen sjunkit. Femurierast kappen stiger. Ahoj! Ja. Tappa massor. Dela videon och allt det där. Ni är bäst. CharlieCharlies.se, FilipLittner.se. Micke, har du någon? Nej. Nej. Trädfabriken! Woho! Woho!